Vi har pratat idag om vad som händer när chefen blir en app. Och du på en gång påpekar att det spelar väldigt stor roll vilken nivå man är i en organisation. Att det är liksom så här avgörande vad chefskapet innebär. Kan du utveckla det kort? Ja, nej, men det är väl så att om en företagsledning ska fatta beslut, oavsett om det handlar om deras egna system eller deras egna affärsutvecklingsfrågor, så är det viss information som de behöver. Medan om jag då kanske är en första linjens chef och jag i min dagliga gärning behöver annan sorts information, då är det väldigt viktigt då, så att rätt information träffar rätt beslutsfattare. Du återkom flera gånger till att vi är ganska dåliga på att veta vad vi efterfrågar när vi ska liksom få IT-stöd och annat. Ja, vi jobbar ju med företagsledningar och när vi pratar med andra, då till exempel IT-konsulter som jobbar med att utveckla system för företag, eller om vi pratar om när vi tittar på ledningssystemen då, hur väl man organiserar sig och hur väl man leder organisationen, så är det ju alltså inte så att alla företag har en helhetsbild på verksamheten och förstår omvärlden och är tillräckligt långsiktiga och strategiska. Mm. Och det är det jag menar då, att det är väldigt viktigt att det är det som får styra också digitaliseringen. Mm. Eftersom det var det som var ämnet. Ja, just det. Och någon sa här, med en ineffektiv organisation så får, med ökat IT-stöd så blir den ännu ineffektivare. Ja, precis. Effektiv. Ja, det var en kul beskrivning. Ja. Det kan jag hålla med om, absolut. Ja. Och du, i ert arbete, ni återkommer ju ofta till det här långsiktiga. Ja. Är det någonting som vi inte kan ta hjälp av det? Är det något ja, men alltså, även där beslutsstöd i sådana frågor kommer ju också att utvecklas. Och det finns ju redan idag olika former av system för att göra intelligentare beslut. Va? Mm. Så att även de kommer påverkas, men det kommer ju ytterst ändå vara människor som väljer vad man ska utvecklas till att bli. Mm. En av slutsatserna från IFTF som har tagit fram den här robomanagern, ja, är ju att det är inte så att cheferna kommer försvinna, men allt de gör kommer förändras. Ja. Håller du med om det då? Ja, det kommer ju vara på olika branscher, så kommer det påverka mer eller mindre. Och vissa roller kommer ju att försvinna och vissa branscher kommer att försvinna också. Men att det kommer påverkas överallt, det är ju ingen tvekan om. Så det håller jag ju med om. Ja. Vad skulle du avslutningsvis säga är liksom den största utmaningen för företag för att liksom anamma och ta till sig och förbättras tack vare digitalisering? Insikt. Insikt om vad som håller på att hända och att man applicerar det på sin egen bransch eller sitt verksamhetsområde om det är offentlig sektor, så att man förstår hur man ska kunna dra nytta av detta. Hur ser det ut med den insikten idag då? Ja, där tror jag att det finns väldigt mycket mer att göra. Okej. Mm. Tack så bra. Bra, tack. Fint, hej.